Shit, vad kul det var. Tack detsamma. Ja, men verkligen. Duktig du är. Ska du säga, du är riktigt vass. Nej, men gud Fred, det hade jag aldrig hunnit upp de här stopphållarna. Alltså. Shit alltså. Nej, lite mer att släpa på. Ja, kanske. Oj. Ja, nej. Är du generad? Nej, nej, jag bara, det... Jag är gift och två barn, jag bara tycker... Ja, men det är helt okej att kolla. Du tillhör dödens grupp. Dödens grupp? Vad menar du? Sextutalisterna. Alltså, vi har fått mycket mindre sex än generationerna före och efter oss. Och därför kan vi inte låta bli att kolla. Vi har faktiskt rätt i det. Men... vad då mindre sex? Vi har väl inte fått mindre sex än någon annan? Jo, före oss kom ju 40-talisterna. Ja. När de var unga så var det den sexuella revolutionen, det var B-piller, fri abort. Det var ju ett sanslöst gökande överallt. Sen kom dödens grupp, du och jag. Alltså, ja. Vi blev könsmogna på 80-talet, det var ju en AIDS-epidemi över hela världen. Ja. Det var ju som att slå igen dörren och slänga bort nyckeln till Edens lustgård. Alltså, sex var ju fruktansvärt otrendigt. Folk tittar ju bara på Russell, Staffan och Bengt och checkar poprocks. Det händer ju absolut ingenting. Jaha, vad hände sen då med det? Då kom TV-1000-generationen. Alla födde från typ 1980 och framåt. Så den växte ju upp med 1001 natt, internetporr och allt vad du kan tänka dig. Så för de där tjejerna är ju oralsex lika naturligt som en puss på kinden. Nej! Jo, och det är enastående orättvist.